Det finns många tecken på ADHD som de flesta känner till. Men en av de största anledningarna till att ADHD ofta går omgivningen omärkt förbi i alldeles för många år är att det inte alltid yttrar sig så som man tror. Idag tar vi upp 5 tecken på ADHD som ofta missas. Och det kan vara så att du blir förvånad av vissa av dem. Jag heter Patrik Fahlin. Jag har ADHD. Och det här är Fokus ADHD. Fan, jag bet mig läppen. En sak som jag ofta får höra av er tittare är att ni önskar att ni hade fått er diagnos tidigare. Många av er har fått leva långt upp i vuxen ålder innan ni har fått er diagnos. Vissa av er har till och med fått er diagnos så sent som vid 75 års ålder. Det här duger inte. Så det är väl på tiden att vi tar upp några tecken på ADHD som ofta förbises så att det blir någon jävla ordning på torpet någon gång. Förvriden tidsuppfattning. Och den här punkten är värdig av ett eget avsnitt. För tid och ADHD lever fan i mig på konstant kollisionskurs med varandra. Men trots det så är det vanligt att det förbises som ett tecken på ADHD och vi skuldbeläggs istället för våra tillkortakommanden. Ett signum för många med ADHD är att vi lever i nuet, som det ofta kallas. Vi är ofta sena till möten och har svårt att bedöma hur lång tid en uppgift kommer ta att slutföra. Dessutom är vi världsmästare på att lämna saker till sista sekund så att vi får arbeta som blådårar för att ha en chans att hinna innan deadline. Och det här fenomenet kallas ofta för tidsblindhet och det är som sagt en gigantisk punkt, så vi kommer få återkomma till det här i framtiden. Men kort och gott, när det kommer till barnet som är sent i skolan, är sist in från rasten och meddelar lärarna att hunden åt upp läxan, så kan det vara en indikation på ADHD. Psst, du, det gäller såklart inte bara barn utan oss vuxna också. Impulsivitet. Och nu kanske du tänker, ja men det vet jag väl. Men impulsivitet är inte bara en sak och yttrar sig därför inte bara på ett sätt heller. Hos barn kan impulsivitet yttra sig genom att man fattar mindre briljanta beslut på lekplatsen, att man har sönder saker utan att tänka sig för och mycket mer. Men det kan också yttra sig på så vis att man slänger upp näven i luften innan läraren ens har hunnit ställa halva frågan färdigt. Och när man väl blir utsedd att svara på frågan så har två saker skett. För det första så visade det sig att frågan inte var vad man trodde den skulle vara. Och för det andra så har man redan glömt bort vad fan man skulle säga ändå. I forgot. Och hos vuxna kan det yttra sig genom att man till exempel vill höver köpa någonting. Och utan att ens kolla i plånboken så köper man det bara. Det kan eventuellt ha hänt mig en gång. Eller 73. Ett annat sätt det kan yttra sig på som också kan vara ett tecken på ADHD är att man byter arbetsplats ofta. Vilket såklart också kan ha andra förklaringar. Och apropå det. Du fokuserar för mycket. Men det vet jag väl. Det kallas för hyperfokus. Ja, det kan du göra fan på att det gör. Så varför tar jag då upp det bland 5 tecken som ofta missas? Jo, för att det ofta missas. De som upptäcks är oftast de som inte kan fokusera. Som Jessica McCabe så briljant uttryckte det. The squeaky wheel gets the oil. Alltså, det är oftast den som syns, hörs, är utåtagerande och stör andra som uppmärksammas. Men för många personer som har ADHD så är problematiken först och främst en inre problematik. Och de yttre faktorerna kanske inte är så uppenbara för omgivningen. Att man kan bli som uppslukad av en arbetsuppgift eller att man kan sitta och spela tv-spel hela natten ända tills tuppen börjar gorma på morgonen kan alltså vara en indikation på att man faktiskt har ADHD, snarare än tvärtom. Och det är också därför jag tycker det är ganska jävla kontraproduktivt att diagnosen heter Attention Deficit Hyperactivity Disorder. Eftersom vi inte nödvändigtvis har bristfällig uppmärksamhet eller är hyperaktiva. Vad tycker ni? Är ADHD ett bra namn för diagnosen eller kan det vara missvisande? Lämna en kommentar här nere och berätta vad ni tycker så diskuterar vi vidare. Sömnproblem.
Det är oerhört vanligt att personer med ADHD har stora problem med sin sömn. Vissa har svårt att somna, vissa har svårt att vakna, vissa vaknar flera gånger om natten. Och andra sover så jävla oroligt så att de snurrar runt som en jävla tvättmaskin på centrifugeringsprogram i sängen hela natten. Som tur är så har jag själv aldrig haft några problem med sömnen. Eller så har det varit ett av mina största besvär genom livet. Och här kommer vi in på någonting som tyvärr är så otroligt jäkla vanligt när det gäller ADHD. I'm the scared man! Och här kommer vi in på någonting som tyvärr är så otroligt jäkla vanligt när det gäller ADHD-problematik. Själva ADHD-diagnosen missas totalt om man behandlas istället för ett eller flera av symptomen. Och när man inte diagnostiseras korrekt utan istället tvingas leva med allt bös som den här diagnosen medför, så slutar det ofta med att man får svårt för att behålla relationer. Jämfört med neurotypiska personer så har individer med ADHD en tendens att oftare byta vänner. Så hur kommer det sig då? Jo, för att om du tar alla de punkterna som jag nu har nämnt och så hivar du i dem i en gryta och så kryddar du med lite övrig ADHD-problematik, så har du ett perfekt recept för att göra det av med folk. Vi börjar med att ta en liter tidsblindhet så att vi är riktigt säkra på att vi glömmer bort att svara på våra vänners meddelanden i vad som anses vara rimlig tid. Sen tar vi 3 deciliter impulsivitet så att vi ser till att hitta på massa olika projekt så att vi glömmer bort att höra av oss till våra vänner. Efter det så tar vi 2 matskedar hyperfokus så att vi försäkrar oss om att vårt fokus ligger på något helt annat än att vårda relationen. Toppa sen det hela med en rejäl grabbnäve med sömnproblem så att vi blir sådär riktigt jävla sega i huvudet och mest bara drönar runt igenom vardagen. Och om du vill lyxa till det lite extra så kan du efter tycke och smak krydda med någon av de här utsökta ADHD-kryddorna. Så har du en redig jävla soppa att veva runt i sen. Det här är bara ett litet urval av de tecken på ADHD som ofta går omärkt förbi. Det kommer med stor sannolikhet bli en del 2 på det här avsnittet. Så se till att lämna en kommentar här nere och berätta vilka tecken du tycker missas ofta. Se också till att prenumerera, gilla och dela gärna den här videon med kollegor, vänner och familj och fan och hans moster. Så att folk faktiskt får en förståelse för hur den här diagnosen yttrar sig. Om du vill veta mer om hur impulsivitet har påverkat mig så kan du kolla på den här videon. Vill du istället veta mer om emotionell känslighet? Ja, då kollar du på den här videon. Tack för att just du var här idag. Och som alltid, ta hand om er där ute. Och kom ihåg, du är mer än bara 4 bokstäver.